Ja, tjena allihopa, välkomna hit till Kul på jul. Som vanligt så är det Adam här framför kameran. Och idag ska vi montera skärmbreddare på min Jeep. Ett par såna här. Den största modellen. De kommer hamna typ här någonstans. Och om det är så att du är ny på kanalen så kan jag avslöja nu att vi går alltid igenom steg för steg hur man monterar saker på bilar. Så precis som vanligt idag, steg för steg, montera skärmbreddare på en Jeep. Nu kör vi igång introt! Det är faktiskt inte det enda vi ska göra idag, för att de här nya 35-tums hjulen är väldigt stora. Så att jag måste fram med vinkelslipen, göra plats och utrymme, för när vi svänger och flexar med fjädringen, då tar det i överallt. Så troligtvis blir det kapen en hel del. Det blir storsläggan en hel del. Men nog ska vi få det här att fungera. Ja, men jag ska börja med att måtta upp skärmarna och titta vart är det tar i någonstans på bilen. Så vi gör det först. Så varför ska man ha skärmbreddare på en Jeep då? För det första så ligger slitbanan utanför skärmkanten och det är inte tillåtet enligt lag. Nummer två är att du har lite breda hjul för de här skärmarna. Mm. För det andra, för jävlans snyggt. Och för det tredje då så kan man ju kapa bort en massa av skärmen och sätta lite sån här istället. De här skärmarna, de är redan kapade. Ja, ingen avancerad procedur. Troligen så kommer jag få göra så bak, för där är skärmarna okapade. Men jag skulle gissa på att vi kommer köra något sånt här. Jag måste bara bestämma mig för hur högt vi ska sätta breddaren. Om vi ska följa linjen här uppe. Eller om vi ska... Ja. Kanske inte behöver följa linjen där uppe. Kanske köra här någonstans. Spännande. Spännande blir det. Jag har faktiskt en kompis som kör med sån här breddare. Jag tror jag ska ringa honom och kolla vart han har valt att sätta kanten på breddaren. För att se, för han har också 35-tums hjul, så be right back. Yes, jag håller på att måtta lite nu, och det är så när hjulet svänger så tar det lite på balken här och innanför här nere i hjulhuset. Jag ska visa. Så här ser det ut. Så att här uppe har det tagit mycket. Och själva kanterna där nere då. Så att allt det här kommer troligtvis försvinna så mycket som det går. Kanske ta lite till på skärmkanten. Här ska jag försöka hamra lite till. Ni ser att hjulet tar i där. Ja, vi kör igång. Nu kör vi. Då är vi klara med första delen av kapning och bankning. Nästa del nu, det blir att passa in vart tänker vi ha skärmbreddaren. Och efter vi har passat in det så kommer vi få rita lite på skärmbreddaren. För även den kommer behöva kapas till lite. Om det är någon som undrar så är det här de här polska skärmbreddarna.
Det är alltså inte äkta bushwhacker, utan det här är i glasfiber. Så jag har fått som tips att man kan fylla skärmräddaren med fogskum. Så kommer den hålla för mycket mer kontakt med träd och så vidare. Jag har ingen fogskum idag. Men jag kommer sätta skärmräddaren med skruv så man kan ta av dem och fylla dem en annan. Perfekt! Jag kan inte ha det här märket kvar här. Satt ju vägen på skärmbräddaren. Grand Cherokee. Här hörnet är i vägen. Så det ska... Så här ser det ut nu. Nu har vi gjort urkapningen här nere. Så där ser urkapningen ut. Så följer den skärmlinjen här, precis bredvid blinkersen. Och så ser den också centrerad ut mot hjulhuset. Vilket jag tycker kan vara viktigt. Den följer linjen här. Med samma avstånd hela vägen. Jag tänkte såhär, jag sätter hit den med två skruvar. En långt fram, en långt bak. Ta bort tejperna, så går man en bit ifrån och tittar om det ser bra ut. Jag kommer köra vanliga Biltemas självborr. Och sen nu när du drar åt den här så måste du vara jätteförsiktig så att du inte spräcker glasfibret. Så där kan vi ta bort tejparna. Så backar vi lite och tittar hur det ser ut. Ja. Är det lite tajt här nere kanske? Jag kan inte avgöra. Nej, jag tror fan inte det är det. Så här ser det ut just nu då. Jag har medvetet valt att inte skruva i skruvarna i alla hål. För är det så att du skulle gå emot ett träd nåt så in i... Så man sliter sönder fästena. Då finns det några skruvhål kvar att dra i. Nu vart det väldigt bra här, knappt någon glipa. Här har vi en liten glipa. Den syns säkert inte, men den... Jag får inte in ett finger, men... Tanken är att man lägger en silikonrand runt hela så här. Så att om du kör fetinglera så ska det liksom inte spruta upp emellan skärmen och bilen. Men jag är jäkligt nöjd med den här sidan. Den sitter bra. Så att jag tänkte faktiskt gå över och fortsätta på andra sidan. Den skärmen. Och den skärmen. Vilket är snyggast liksom. Den gummikant. En riktig breddare. Så tar vi bort den här gummilisten här då. Ja, tydligen så filmade inte kameran när vi kapade den här skärmen. Så jag gick upp tio i fem i morse för att jobba. Så jag jobbade ett 8-timmars pass. Sen har jag hämtat barnen, jag har lagat mat och hela jävla fadrutten. Nu är klockan 9 på kvällen och där jag bor så vill folk sova. Så att det här blir det sista vi kapar. Förhoppningsvis så kommer jag inte behöva kapa någon mer efter det. Så att det bara är att montera skärmen. Så vi kör, vi kör, vi kör! Ska vi ta och smaska dit den här skärmen nu då? Kommer vi få kapa lite i den här också. Jag har lagt ett finger här och sen ska den vara precis i blinkersen. Så kommer det bli likadant. Behöver jag ta bort. Nu är vi på gång, jag ska sätta en skruv. Där har vi det, gott folk! Då så hörde ni allihopa. Jag tänker runda av del 1 här. Del 1 fick vara frambreddarna.
och del 2 får bli bakbreddarna. Lämna en tumme upp om du vill se jeepen i en fet lerpöl, tänkte jag se. I ett fett lerhål eller någon annan kul offroad video. En tumme gör att jag vet att det är sånt ni vill se. Glöm inte att prenumerera om du är ny här på kanalen. Och så här är det. Den 13 till 14 har vi 20% rabatt på min webbshop för kläder. Koden står här nere, det är LOVE19. Det gäller endast 13 till 14 februari. Tack för att ni tittade idag, vi hörs. Ha det bra så länge, hej då!